Hallå? Hej Långben, det är Musse. Du måste hjälpa mig att ta en bild. Hallå? Hallå? Långben? Nu har jag en bild här. Ska jag komma över? Nej, jag menar att du ska hämta kameran och... Men du sa att ta en bild. Med kameran. Ett foto. Åh, du menar ta en bild, inte ta en bild. Ja, nej, just det. Ja, men säg det då. Jag säger ju det, ja. Oj, aj då. Nej. Okej, Långben tar en bild. Så nu måste vi gå ut och handla lite nya kläder. Snälla Kalle, det enda sättet. Nej, det där är helt galet. Vi måste likna tjejerna på pricken. Prova den här. Jösses. Förlåt Kajsa, men jag såg faktiskt inget. Jag såg inte dugg. Inte ens för att du är. Jag menar, jag ska nog gå hem. Provrum. Hoppoj, det blev ju jättebra. Just jappa. Var inte sån surpuppa. Det här är över så fort Långben tagit en bild. Kom nu. Ni trodde ni skulle komma undan, va? Clarabella, jag menar Clarabella. Jag tänker inte låta er smita innan jag bättrar på makeupen. Mimi, du behöver lite mer färg på läpparna. Tack så mycket. Och så du, Kajsa. Tack. Kajsa, oss kvinnor emellan. Du måste bara göra slut med Kalle. Omedelbart. Jag måste vad? Du börjar låta precis som han gör. Och usch, det är så okvinnligt. Vet du, att jag känner en stilig ung man som flyttat hit nyligen. Och han är läkare, fin bil, välklädd. Åh, hans rösten, den är himmelsk. Inte alls som Kalles. Kajsa, vi måste faktiskt gå nu. Hej då, Clarabella. Hej då, Musse och Kalle.